Under onsdagens Nyhetsmorgon skulle Maria Forsblom lära sig hur man räddar ett barn från att kvävas. Men övningen blev för mycket för programledaren. Det börjar med att sjuksköterskan Camilla Turell visar med hjälp av dockor hur man gör. Hon slår sedan hårt på dockornas ryggar. Då blir Maria Forsblom plötsligt skakig och börjar snörvla. När Peter Gide sen ska avsluta inslaget vänder han sig till kollegan och frågar hur hon mår. Forsblom svarar då med darrig röst att övningen var oväntat jobbig. När Gide inser att kollegan är berörd av situationen skyndar han sig att trösta med en kram.